8 mitt i Svartlien. Där bor en slav, en pojk som är så suverän att ingen man och stig, de står och gapar än. Han flyger fram i pisten som ett reaplan. Han är en klass för sig, det är en tamertan. Och gott, och ja, nej, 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 är bra. I Duven var det Kalle Kuppen 72. Far Valle Janes skidor med sviksblå. Pappa åt en Ingemar, var fram och kik. Försökte alltid fuska dem, det var just likt. Herman hade staka banan, den var flack. Och Janne sköt iväg, vi var hans hejaklack. Åk, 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 Janne, åk, åk. Åk, Janne, åk, åk. Åk, Janne, åk, åk. Åk, Janne, åk, åk. Janne är bra. Det här är en spännande kille, Jan-Erik Marklund från Svartlien, en väldigt stor talang. Nu ska vi se, jo då, han klarar ingången till Branten fint. Och det slagiga partiet, jajamensan, oj vad det här går undan. Vilken teknik, jag har aldrig sett på maten. Det här, förstår ni, det här är någonting alldeles extra. Efter första åket, 1:43:05. Ingmar han var tvåa, ville åka hem. Andra åket, mellan 10:23:03. Vi vrålade till Herman, det blir guld för P. Sista vägen ner mot mål gick som en dans. Publiken skrek i kör, de var som inom trans. Åk, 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 ja, nej, åk, åk. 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 Ja, nej, bra. Ja, nu är jag bra, för jag vann ju då. Och på kvällen, då var det fest i föreningshuset i Duved. Och jag fick dricka min första mellanöl. Men fan, sen när jag ska ut och pinka, då halkade jag till på trappen där och ramlade liksom och trasade sönder knät. Och Ingmar, han var ju inte med där på kväll. Han åkte hem för att träna. Åk, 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 Janne, åk, åk. Åk, Janne, åk, åk.